morgon. Idag ska ni få hänga med mig på en dag här på vårt retreat i Sri Lanka. Hejdå. Vi ses sen. Have fun. Carl stack och surfade nu. Jag ska också sticka och surfa. Men han ska surfa på ett annat ställe för han är lite bättre än oss andra helt enkelt. Så att vi ska surfa på vårt ställe. Det här är vår tredje dag som vi ska surfa. Jag är så taggad. Det är så jäkla kul. Jag ska visa er lite hur vi bor. Hela gruppen bor på ett annat ställe. Ett underbart hotell här borta som jag ska visa. Men jag och Carl bor... Det hotellet är inte så stort så vi liksom som håller resan bor på andra ställen. Så vi bor här. Det är jättemysigt. Så här har vi våra grejer. Lite solglasögon. Mina vitaminer. Gud, de måste jag ta. Min väska kom igår. Den var liksom försenad 4 dagar. Så mina första 4 dagar här har jag levt på ingenting. För jag hade mitt handbagage med mig. Där hade jag dator, kamera, 2 böcker. Det var typ det jag hade mitt handbagage. Och så kom jag fram och så är både mitt och Carls bagage borta. Som tur var hade han lite mer i sitt handbagage. Så att vi hade levt på hans kalsonger. Och så hade jag typ åkt och köpt någon bikini. Så hade de typ en storlek som var alldeles för liten. Men så här, det gick faktiskt mycket, mycket bättre än jag trodde. Och igår dag 4, då kände jag så här: men gud, jag behöver inte mina grejer. För att här liksom man går bara runt, man går till stranden, man chillar. Man behöver liksom inga saker. Nu när jag fått min väska, jag har packat så mycket onödiga saker. Alltså, jag kommer aldrig behöva använda en tredjedel. Men nu ska jag lära mig det. Och här är mitt sängbord. Jag ska ju hålla ett TED-talk den 18 februari. Så att jag håller på att läsa den här så att jag ska bli ett pro. Det här är en annan favoritbok som jag läser. You Can Heal Your Life. Sen den här som är lite härliga ritualer i. Mina kristaller och min kortlek. Så jag ska ju såklart börja dagen med att ta ett kort. Okej, spännande. Se vad jag får. Okej, här är en liten måne som tittar fram. Hate is heavy, let it go. Väldigt, väldigt bra påminnelse. Alltså inte för att jag går runt och hatar speciellt mycket. Men det finns ju alltid någon grej som man känner sig lite irriterad på. Eller som man stör sig på eller whatever. Men så här, hate is heavy. Om sådana saker är tungt för oss att bära på. Just let it go så kommer man liksom få lite lättare i livet. Så hate is heavy everyone. Don't forget. Nu ska vi se badrummet. Kolla hur mycket jäkla grejer jag har tagit med mig. Alltså jag tog med mig typ 3 ansiktsoljor. Man bara, en kanske inte räcker. Alltså jag har liksom lite nya så här produkter. Som jag tänker att, åh det här kan jag prova på semestern. Det är bara det att man använder ju ingenting på semestern. Alltså jag är ju återfuktad som det är. Det är ju typ som att gå ut i en ångbastu här ute. Det är så varmt. Så att mitt liksom... Tänk med att jag tar med mig en massa roliga produkter som jag kan prova där. Det kommer liksom inte funka. Och det vet jag egentligen för att jag har, det är inte första gången jag är utomlands direkt. Så jag har med mig en massa ansiktskrämer, lite serum. Det här är en jättehärlig sån här ansiktsspray från Cora som jag gillar. Kan jag tipsa om. Heart Chakra Oil från Cora som jag älskar. Den är alltid med. Och sen så lite smink. Det använder jag ju inte heller såklart. Tungskrapa. Det här är min nya grej. På morgonen och på kvällen så... skrapa jag tungan med den här för att få loss massa grejer som annars kanske görs lite sjuka och kommer ner i magen. Väldigt bra grej. Jag har bara hittat dem i plast. Jag tycker att det borde finnas någon i trä och någon typ metallgrej över. Så om ni har tips, hojta gärna för jag vill inte ha så mycket plast. Let's go to the closet. Här är då min väska som kom igår. Och här är våra kläder och där uppe är Carls surffodral. Han tog ju då med sig sin bräda hit. Kan vara därför vårt bagage blev försenat. Här har jag köpt lite black pepper powder. Så fin förpackning tyckte jag. Jag äter mycket gurkmeja men för att kroppen ska ta upp gurkmeja så behöver man liksom svartpeppar i. Då tänkte jag liksom att det här svartpeppar är förmodligen godare än det jag har hemma. Badkläder. Det här ska bli lite härligt. Att kunna ta på sig en sån här härlig klänning bara. Som man liksom bara är täckt från topp till tå. Från alla mygg. Någon liten härlig byxdress. Det är faktiskt ganska skönt att ha såna grejer. Även om jag kände så här, jag klarar mig utan. Så är det ganska nice att ha såna grejer. Det som är nice framförallt, jag har mina underkläder. Och min bikini. Men gud, är den där ekorren som låter? Kolla. Vad sjukt. Den sitter och skriker. Jag ser att ens mun rör sig. Jag tror det här var en fågel. Men älskling, ta det lugnt. Hej Pringles! Hej gumman! Åh, det här är hunden på hotellet. Åh, hej gumman. Nej, jag har inget till dig. Nej, jag har inget till dig. Så hon bor här på Jamo. Där hela vårt gäng bor. Nej, men hur du? Nej. Nej, men hur är du? Kom! Vill du leka? Här är Jamo. Titta, så fint. Det här är innergården på det här stället. Så mysigt.
kaffe, kaffe, kaffe. Here, here. Jag. Hallå, hörni, får ni flytta in så jag får plats här? Ja. Vad mysigt. Okej, nu ska vi åka och surfa. Ja. Är ni taggade? Så taggad. Så vi är med mig här i Sri Lanka, så kul. Och här är Gustav. Hej, hej. Okej, vad dricker ni på? Nu ska vi ut och surfa. Så jäkla kul. Kanske på kameran inte ser ut som att det är så stora vågor. Men vi väntar på en båt så ska ni se. Det är tydligen större vågor idag än igår. Så vi är lite nervösa och taggade. Hej kossorna. Hej. Hej. Okej, nu är vi tillbaka från surfen och nu ska vi gå in och äta frukost. Jag är så hungrig. Kan ni akta på er? All right. Nu är det dags för första meditationspass för dagen som Axel ska hålla i. Vad ska vi göra idag? Idag så ska vi meditera på kroppen och vi ska prata om de fem hindren. Okej, spännande. Yes. Mm. Vad kan det vara för hinder? Alltså i själva meditationen eller? Hinder vi sätter på i meditationen, men de sätter vi såklart på i livet också. Så det första hindret är begär. Att vi har förväntningar på att det ska vara på ett annat sätt. Det andra hindret är motstånd. Vi vill att det ska vara på något annat sätt också egentligen. Emot det som redan är. Det tredje hindret det är mental slöhet. Att vi har tråkigt eller att vi somnar. Jag känner inte alls igen det. Ingen som har någonsin sett på det här. Det fjärde hindret det är rastlöshet och oro. Det femte hindret det är tvivel. Okej, spännande. Yes. Då kör vi. De var så fina. Ni kan få se hur de såg ut här. Ja, de var väldigt fina men så här, helt okej goda om vi ska vara ärliga. Ja, vi har ätit godare men de var väldigt, väldigt fina. Vi är i alla fall på ett ställe som heter Sinon Sliders som är super, super mysigt. Och jag ska gå in i shoppen och shoppa lite snart och det ska ni få se. Då ska jag inte glömma att filma. Var det gott? Så himla gott. Lite dessert, lite kaffe. Klockan är typ 3:30. Så vi behöver lite fika helt enkelt. En fikapaus. Okej, vi är inne i en supergullig liten butik här. Och jag hittat ett helt magiskt märke. De har bland annat de här facial barsen. De har gjort det här på Sri Lanka. Så jag tänker att jag ska hitta den här tillverkaren. Och köpa med mig massor som jag kan sälja på Ulla Moon. Alltså så fina. Och de har en gullig liten healing salva också. Ja, jag trodde att jag precis såg en get. Men det gjorde jag tydligen inte, det var en katt. Det var typ så här stor. Jag bara, en get. Jag var lite osäker, först det var en minigris. Sen bestämde mig för en get. Sen såg jag faktiskt svansen. Och förstod, det är en katt. Hej kossorna. Yes, this is perfect. Thank you so much. Nu är jag på väg till Jamo. Jag har varit och bytt om och chillat lite på mitt rum. Och nu ska jag hålla i min eftermiddagsmeditation. Vi ska shaka, vi ska dansa, vi ska meditera, vi ska må bra. Det är dagens fokus. Sen blir det solnedgång på stranden. Så härligt. Nej. Så är det väldigt låta i god tid som vanligt. Det är mer att jag har så många bra att välja mellan. Det är det. Men vi ska i alla fall meditera här inne i kärlan. Så mysigt. Hur känner du? Är du taggad? Jättetaggad. Tack som frågar. Underbart, jag med. Vi
Today we're gonna do a kundalini meditation. We will start with some shaking. We'll connect with the floor, the ground, the earth, by pressing the whole feet and feel the earth under you. Hej lilla hundvalpen! Är du så söt? Oj, en till! Hej hunden! Hej fina hunden, vad du var fin! Alltså titta, den där ligger i däcket. Aj, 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 vad gullig! Okej, nu är meditationen slut och nu är det dags att ta lite härliga bilder på stranden. Jag tänkte på en härlig yogabild och sen ska vi ta lite bilder till breathing. Väldigt härligt! Vi har fotat. Och nu är det, måste vi skynda oss hem, för det kommer alltså jordens oväder. Och det har regnat varje kväll, så vi vet att det kommer, himlen kommer öppna sig när som helst. Så vi måste skynda oss in innan det är mörkt. Tack för att ni har kollat hörni. Och på söndag förhoppningsvis kommer en yogavideo upp på min YouTube-kanal. Så ni kan yoga med mig igen. Och om ni inte har yogat mina tidigare två videos, gör det. Så ses vi nästa vecka när det är en ny vlogg uppe på kanalen. Ha det underbart, nu börjar det regna. Sofie, kom, vi måste springa. Okej, vi ses snart. Puss, puss.